Så, då var det dags för provsmakning igen. Idag ska vi smaka på våran första öl som vi har bryggt från grunden. Det var ju en så kallad Smash Biab öl. Smash står ju för single malt and single hop, det vill säga en typ av malt och en typ av humle. Och Biab står ju för brew in a bag, vilket betyder att vi har malten när vi gör våra vört i en maltpåse. Så att vi slipper att filtrera ut alla de här korndelarna sen. Överskottet för malten helt enkelt. Så det här var ju ganska gott. Jag tyckte ju när vi smakade på den innan väl kolsyrat den att den var lite humlig. Påminner nästan lite om en IPA faktiskt. Men vi ska se här idag hur det ser ut. Vi hade ju en... Final gravity, det vill säga slutgravitation på sockret i malten när vi hade jäst färdigt på 1,010 och våran OG var ju 1,054, vilket betyder då att med hjälp av den här formen så hamnar vi på en alkoholprocent på 5,94%, vilket är ganska okej tycker jag för en vanlig öl liksom. Så det ska ju vara en pilsner då. Vi gjorde den på pilsnermalt. Och dagen vi byggde den var ju den 14 maj. Och idag så är det den... Ja, en månad senare ungefär. Ja, jag har inte koll på datumen nu för tiden. Men vi ska... Oj. Där öppnar vi den. Då har vi, kan vi inte bärga oss längre. Så vi ska se här då om det blir något fint skum och så. Det där, ja, kolla. Det där är en fin thumbnail tycker jag. Jag glömmer alltid att göra thumbnail, så därför blir det alltid bara en jävla random bild inifrån videon. Som ni har säkert sett förut. Men fan, jag ska få in en krona på det här. Det ser ut som att det kommer... Ja, jag har goda förhoppningar för det här. Luktar fortfarande ganska mycket humle faktiskt. Vi gjorde en liten batch på 5 liter och tyvärr så har jag inte någon större gryta, annars så hade jag faktiskt lätt gjort större sådana här batcher, men det kommer väl. Jag har en sökning på Facebook Marketplace som ligger och väntar, eller notifiera mig när det kommer upp stora grytor, eller om det är någon som har någon stor gryta att sälja i kommentarerna där nere, så svara där om ni bor i närheten av Göteborg. Men nu kör vi. Ska vi spänna när det är det här. Det smakar med fan mycket IPA ändå tycker jag. Det är som en IPA då, väldigt mycket humle. Men jag älskar ju IPO så att... konstigt ändå att det blev så mycket humlesmak när vi ändå följde receptet så noggrant. Jag tror vi hade totalt 22, någonting gram humle i 5 liter malt eller vört. Och jag vet inte om det är vanligt eller inte, eller kanske är lite väl mycket. Jag vet inte. Ni som kan brygga öl, ta gärna någon kommentar om det. Men fan, den ser ju jävligt fin ut tycker jag. Skummet är ju perfekt. Smaken också. Jag hade ju lätt köpt den här på pubben liksom. Det är ju helt klart mer smak. Lite annat som vi hade i här, det var ju Amarillo humle. Enbart i och med att det var en single hop öl och en pilsnermalt helt enkelt. Vad annars kan ni säga, ni som inte har sett de tidigare videorna, det tog väl ungefär 2,5 timme från början att vi började koka upp vårt vatten till vörten och sen tills vi hade det på gallaflaskan för jäsning då. Så att ganska okej. Helgprojekt på en förmiddag eller en eftermiddag.
Den är inte så söt som en vanlig lager liksom. Ganska torr, men är fortfarande ändå beräknad slut. OG eller FG på 1,010, så att det är jävligt synd att det bara blev, jag kommer inte ihåg hur många flaskor vi fick. Vi fick väl kanske, var det 9 flaskor kanske. Det är jävligt synd att det bara blir så få för så mycket arbete. Men jag är sjukt nöjd över att det blev så bra faktiskt, min första öl. Vi kommer göra öl i kanalen framöver. Säkert någon lite mer tyngre, mörkare variant. Men ja, vi får se vad det blir. Vi får hitta upp något smidigt recept. Eller kanske någon mörk. Jag får kolla upp hur man gör det bara. En stout. Choklad, kaffestout. Fan vad gott det hade varit. Då behöver man inte så många. Den här känns ju mer att man kan dricka fler. Men en riktig mörk mustöl hade ju varit nice faktiskt. Så att har ni följt den här bryggningen nu så tycker jag, och ni tyckte att det var kul, så subscribe på kanalen om ni inte har gjort det redan. Gilla video. YouTube funkar ju så att ju mer folk gillar och subscriber på en kanal, desto mer exponering får ju kanalen. Och då ökar vi ju såklart intresset förhoppningsvis för hembryggning här i Sverige. Vilket ju då, när ni gillar och subscriber så visas det ju som förslag kanalen till många andra som kanske har liknande intressen. Så att det tycker jag att ni ska göra. Och så avslutar vi den här playlisten och så ses vi i nästa avsnitt utav Hembryggning för alla. Ha det bra, hej hej!